54 eller 24 54, jag skulle rita den, säger den. Så jag måste ta fram min räknare där. Så jag gör det. Aj, förlåt. Det var inte meningen. Det blev mycket större än jag trodde. Här ska det vara. Okej. Så gör jag så här, meny. Graf. Skulle jag skriva 2 upphöjt till x. Och draw där. Shift, zoom. Auto. Så ser vi den där nu då. Och vi skulle ta efter var skär kurvan tangent i 1 och 2 i axeln. Så tänk, har den i åtanke först. Så har vi i är lika med 2 på till x. Och i prim på den är 2 ln av 2 multiplicerar med 2 på till x. Så när vi har punkt 1 och 2. Så när i är lika med 2 upphöjt till 1. Nej, det är vi redan gjort. 1 och 2 där ju. Men i prim ska vara ln av 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 1. Så har vi 2 ln av 2. Så har vi k-värde egentligen är lika med 2 ln av 2. Och vi behöver y är lika med kx adderat med m. Så har vi i, kan vi använda den punkten. 2 är lika med 2 ln av 2 adderat med m. X är 1, så det är ingen betydelse egentligen. Så har vi, subtraherar vi båda led med 2. Så subtraherar vi 2 ln av 2. 2 ln av 2. Så det här är 0 nu. Vårt m nu är 2. Så tar jag med 2 ln av 2. Eller om vi faktoriserar 2 så har vi 1. Så tar jag med ln av 2. Det är vårt m. Nu har vi y är lika med. K är 2 ln av 2. Och därmed 2. X säger jag där. Förlåt, det var inte meningen att jag lägger x där. Jag gör lite bättre. Multiplicerar med x, skriver jag där. Adderar med 2, 1 så tar jag med ln av 2. Men ni ser att det finns också 2 där, det finns 2 där. Så jag kan också faktorisera 2. Så har jag ln av 2 multiplicerar med x. Adderar med 1, så tar jag här med ln av 2. Och det är vår tangensekvation, men frågan egentligen är var skär kurvans tangent? Okej, det betyder att x är 0, betyder det. Och då har vi, när x är 0, då har vi bara m då. Kan ni svara på det här sättet, alltså 2, så tar jag med 2 ln av 2, eller 0, 2. I parentes 1 så tar jag med ln av 2. Det får ni bestämma. Och det här är koordinaten. Och det vi skulle svara i exakt form.